och tittar vi upp och ser hur det faller en jättestor del av hjuldelen från vagnen ner från himlen. Liksom, den studsar på den här banan. Faller ner, jag tänker den här kommer hamna i folkmassan, men den trillade ner i buskarna och sen så stannar vagnen och folk flyger ut. Precis tvärtom som man förväntar sig. Va? Man går till nöjespark för att ha en kul dag med familjen, med vänner. Och sen någonting sådär händer. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.